12-3 in i tredje perioden så reducerar Pixbo Wallenstrand till 4-7. Vad gör er om nummer 36? Gustav Andersson, assisterad av nummer 3, Alfred Pettersson. Och 14-13 in i tredje perioden så uttrycker Patel sin ledning till 4-8 och genom ett olyckligt självmål. Ja.
Ja, Pixbo har begärt time-out. Oh,